Ja. Nu tänker jag faktiskt börja med att be om en sak. Och det är att Helena, skulle du kunna signalera när det är typ 5 minuter kvar? Ja, vad bra. Men då hälsar jag välkomna. Vill ni sitta här framme också eller vill ni vara så där marginaliserade? jag ska hälsa välkommen till, vad kan man säga? Det blir väl det första arrangemanget på tidskriftsveckan efter invigningstalet. Och det är då tidskriften Ord och Bild som står för det här arrangemanget. Och jag heter Ann Ige och är redaktör på den här tidskriften. Jag vill bara säga också att vi har ännu ett samtal på lördag med ett annat tema. Inte samma samtal utan med ett annat tema på samma plats. Så att ni är hemskt välkomna dit också. Och det finns lite andra saker som händer under tidskriftsveckan. Men Ord och Bild är ju som Lars Lönnroth, det är ju tur, vi är en sån tidskrift som Lars Lönnroth kommer ihåg från 50-talet, så därför så sa han Ord och Bild flera gånger. Nu är det ju alldeles sant att Ord och Bild nu inte alls har någon sån här monolitisk ställning utan ingår som bara en i en väldigt stor flora av tidskrifter. Men vi är på väg med ett nytt nummer nu. Och det numret har tema 80-talet. Och det är på ett sätt en anledning till att vi står här nu, även om det här samtalet inte handlar om numret. Men det handlar om en av texterna som finns i numret. Och jag ska försöka introducera det. Det är nämligen så att vi har valt att bjuda in en av författarna till en av numrets texter. Men också två andra konstnärer härifrån Göteborg som har hållit på med ett projekt som vi tyckte helt plötsligt bara föll in i det här. För det är så här att Marit Kapla som står här bredvid mig och som nu då har skrivit en text som kommer i Ord och Bild. Just nu är det faktiskt bara vi fyra som står här på scenen tror jag som har läst den här texten. Ni andra får vänta typ 2 veckor eller så innan ni kan göra det. Sen har vi Nikolas. Jag ska säga att Marit har ju också, alltså nu är du kulturjournalist i Ord och Bild kan man säga, men du har varit nyss jobbade du som chef för Draken Film, heter kanalen, eller hur? Och innan dess under många år som konstnärlig ledare för Göteborgs filmfestival. Sen har vi Nikolas Kolvos där, du är regissör, filmmakare, filmare. Men du har också skrivit manus till en pjäs, en föreställning som går fortfarande, som har typ 9 föreställningar kvar eller någonting sånt, va? 8, det är nedräkning nu, ute på Angereds teater, och föreställningen heter Himmel över Göteborg. Och den föreställningen är regisserad av Eleftheria Garofoka som står här, och föreställningen heter då Himmel över Göteborg, och den utgår på ett väldigt fritt sätt men ändå ifrån en film. Wim Wenders film Himmel över Berlin från 1987. Och det var så här att när vi började jobba med 80-talsnumret så bad jag Marit att skriva en text om Himmel över Berlin. Och så gjorde hon det, fast hon gjorde mycket mer än vad jag bad henne om. Och det är delvis det vi ska prata om nu. Men jag tänkte faktiskt börja så här. Att jag tänker börja med att be Eleftheria berätta lite om själva föreställningen. Den som är nu och om jobbet med det. Och hur det har varit att så att säga göra den föreställningen ni har gjort i Göteborg nu idag. Tack så jättemycket. Så här är. Jag vet. Okay. Den här idén att göra Himmel över Berlin till en teaterföreställning har varit i mina tankar för ganska många år. Men just nu, hur allt ser ut i vår värld och hur är vi som människor och var vi har hamnat. Det var jättehögt point att jag vill göra det nu, och jag vill göra det på en sätt som blandar ihop alla
den historien handlar jättemycket om två änglarna, Daniel och Casiel. Och Daniel, en av änglarna, han blev i skärmen akrobat. Och han vill bli människa för hennes skull. Och han vill leva som människa. Och så jag tänkte direkt, okej, hur vi kan göra den? Och så jag varit ute och jag träffade många flyktingar på olika flyktingförlag. Och så jag gick en dag till hemma och sa, Nikolas, vi ska göra så här. Vi ska göra himmel över Berlin till himmel över Göteborg. Du ska göra bearbeta den här, för du är filmregissör och du vet hur du måste göra. Men jag vill visa den här skillnaden mellan en passiv människa och mellan flyktingar som kom hit. Hur är att överleva? Hur är att vara människa och verkligen försöka göra din bäst i den här landet som heter Sverige eller Frankrike eller jag vet inte. Så det var inte lätt process. Jag var ganska runt för 6 månader och letade efter människor. Jag gick till olika flyktingförlag och hittade flyktingar som har kommit precis här i Sverige. Och så jag pratade med dem och sa, okej, vill ni vara med i den här föreställningen? Men vad ska vi göra? Och ni ska spela en cirkus, cirkusartisterna. Men varför cirkusartisterna? Cirkus finns också på himmel över Berlin. För mig cirkus symboliserar nomad, så symboliserar jättemycket kollektivarbetet, symboliserar jättemycket familjen. Och alla flyktingar är lite som här. Efter jag har träffat dem och jag ser hur de är. Okej, men vi pratar inte svenska hur det ska bli. Oroa inte, det kommer att bli. Så när jag träffade dem, de kunde inte talas ett ord på svenska. Så vi började repetitionerna, så det blev ganska stora monologerna för dem. Men vi kämpade jättemycket. Jag tror att vi gjorde den här också. Den här föreställningen går just nu i Angered, som är en teater som är lite utanför Göteborg, som jobbar jättemycket med ämnen när det handlar discrimination, utanförskap och så vidare. Så det gick bra, känner jag. Jag tror att det gick bra. Så är det. Jag hade tänkt fråga Nikolas varför du valde att utgå ifrån filmen. Jag inser nu att det är Elektria som har sagt till dig att göra det. Men... ja, hon sa att hon ville gifta och hon kom hem en dag och sa... Nej, men det är någonting med den där. Ja, hon kom hem och sa, vi gör det här, och så liksom tittade jag på filmen, för det var länge sedan jag hade sett den. Jag såg inte den när den kom 87, jag var lite för ung då, men jag såg den någon gång på 90-talet, typ kanske 10 år efter. Och då kände jag så här att vad ska man måste hitta någonting i berättelsen. Och då hade vi pratat om vad som händer i världen, kan vi få in det så att det blir liksom nu. Och då var det här med flyktingarna väldigt aktuellt. Och det är det fortfarande. Så att det var ett bra jobb att Elefteria hittade de här personerna som jag kunde prata med och skriva de här deras berättelser, som vi varvade med ängen och hans kamp att bli människa. Så att det blev, sen är det mycket, hon jobbar ju väldigt mycket fysiskt också, det är mycket akrobatik och det är mycket rörelse i föreställningen. Men det var roligt att skriva. Alltså nu skulle jag då vilja fråga Marit, som ju var den person som jag hörde av mig till och sa, vi måste ha en text som handlar om himmel och Berlin, för att det är en så... upplevde jag en så emblematisk film för 80-talet. Och jag skulle vilja att du berättade lite vad som hände när du satte dig och såg filmen. Och du vill gärna säga någonting också om själva filmen, för det är möjligt att
Jag menar, ni är väldigt bekanta med den. Jag är det också hyfsat. Men säg gärna någonting om själva filmen också. Ja, det var ju så att då jobbade jag på, det här var bara i tidigt i höstas, då jobbade jag på Drakenfilm som är Göteborg Filmfestivals digitala filmkanal. Och då skulle vi precis ha premiär för Himmel över Berlin där. Och då såg jag filmen inför det och tyckte den var jättebra. Ja, faktum är att jag hade inte sett den förut. Man ska aldrig, jag jobbade med Orvar Sävström på Filmkrönikan. Han sa en så gyllene regel. Låtsas aldrig att du har sett en film som du inte har sett. Så jag ska inte alls låtsas som att jag hade sett den innan. Utan jag var också, jag var inte riktigt där. När den kom så var jag också, jag var i tonåren. Men jag var, ja, jag såg den inte då helt enkelt. Sen har den blivit en sån här film som jag vet vad den handlar om och gärna vill se. Men har helt enkelt inte sett. Och tyckte att den var, jag såg den då inför att vi skulle publicera den, för vi hade lite härliga arkivintervjuer med Wim Wenders, regissören, som ju är en av Tysklands främsta regissörer nu, eller mest etablerade, och ja, det var ett jättestort perspektiv med hans filmer nu på Berlin Filmfestival till exempel, och det här är ju hans masterpiece lite grann, Himmel över Berlin. Men då hade vi lite härliga gamla arkivintervjuer som vi skulle publicera. Så såg jag filmen och så tyckte jag den var väldigt fin och bra på många sätt. Det är ju en väldigt drömsk stämning som jag tycker också ni har liksom med er föreställning. Så här mycket, ja, men den är fantasifull och en underbar stämning. Men det var en sak som jag hade väldigt svårt för när jag såg den nu. Alltså, den kom ju 87, så det är nästan 30 år sedan. Och det var just blicken på den kvinnliga huvudpersonen, eller hon som blir föremål för den här ängens kärlek då. Hon är ju då, i filmen är hon cirkusartist. Alltså det är ju två änglar som är bästa vänner, Damiel och Cassiel. Och det är Bruno Ganz spelar Damiel och Otto Sander spelar Cassiel. Och de vandrar runt i Berlin då, vilket ju var väldigt spännande. När filmen kom så var ju Berlin fortfarande en delad stad. Så det var ju en väldigt symbolplats på något sätt. Och de går runt och iakttar människor och lyssnar. De kan höra deras tankar, vilket ju också ni har fått med jättefint i föreställningen. Ja, på ett väldigt så uppfinningsrikt sätt som jag, ja, imponerande tycker jag. Man kan i alla fall, de hör människornas tankar och så försöker de bara med sin närvaro på något sätt lugna dem och få dem att känna förtröstan och på något sätt lindra deras plåga i att vara människa. Och sen så kliver, ja, de vandrar runt och så träffas de ibland och uppdaterar varandra på vad de har sett och lärt sig av mänskligt beteende. Och då travar eller promenerar Damiel in på en cirkus och så får han se den här vackra trapetskonstnären Marion och blir ju jättekär i henne. Och det är en scen som jag reagerar väldigt starkt på nu när jag såg filmen då, det är att hon har nämligen en husvagn som är hennes loge, och i filmen då så går hon in där och då klär hon av sig och han är ju med där. Och han ser ju henne klä av sig och då blir han ju ännu mer förälskad då. Men hon vet ju, har ingen aning om att han är där, och jag känner nästan som att det var någon typ av, ja men inte, kanske inte övergrepp, men liksom hon tror, hon byter ju bara om, men han står där och kollar på och utan att hon vet. Och för honom är det bara en fantastisk upplevelse. Men om hon hade vetat att han var där, vad hade hon sagt då? Men och sen, ja, så fortsätter filmen och ja, han vill ju då bli människa för att kunna vara med henne. Och kanske inte bara det, han vill liksom bli en del, han vill känna alla de känslorna som människor känner, och vilket ju också är med i er föreställning så här, som jag tycker, ja. Men det, ja, det här var en lång, lite målande beskrivning av filmen, men det som för jag tyckte verkligen om filmen utom det här hade jag väldigt svårt att smälta på något sätt. Liksom hela den här, det var som ett skolexempel på den här manliga blicken där liksom kvinnan är objektet och det är mannen som tittar liksom. Och ja, men så tänkte jag också, det här hade jag absolut säkert inte tänkt på om jag hade sett filmen på 80-talet. För jag, och sen, jag vet inte vad, det här fick mig att börja
läsa alla mina dagböcker från 80-talet. Det kanske blir ett konstigt hopp där, men från det här så hoppade jag dit bara för att se. Så jag läste igenom, jag har skrivit ganska mycket dagbok, så jag läste igenom hela 80-talet och plockade ut allt jag har sett, allt jag har skrivit om film och tv. Och det är det som har hamnat i den här artikeln då. Så jag lastade tillbaks till Ann. Jag fick en begränsning på hur lång det skulle vara. Den överskred jag ordentligt. Men för det som jag tyckte att jag fick syn på nämligen när jag läste dagboken, det var faktiskt ganska jobbigt. Det är mycket förstås, det är mycket retro. Jag skrattar ju högt väldigt många gånger. Här är en av dagböckerna då. Det är väldigt roligt. Ja, den här är från 86. Här står det om Palmemordet. Det är liksom en lite kontrast så här med hur den ser ut på något sätt. Ja, precis. Men i alla fall, jag är född 1970. Så när jag läste igenom hela 80-talet så såg jag på något sätt hur jag gick från att vara så här 10 år och världens mest självsäkra och så här självklara person till flera sådana här knäckt. Att jag blev liksom mer eller mindre knäckt faktiskt. Och då, jag vet inte varför. Det kan ju vara så att det är någonting som alla går igenom. Alla människor som växer upp. Att det är ofrånkomligt. Att i sitt sökande efter identitet så måste man på något sätt knäckas och omskapas. Men jag kunde inte komma från att det kändes som att en del hade ändå att göra med ett ganska så här mansdominerat samhälle. Och på något sätt att växa upp som tjej i det. Jag växte upp på landet. Det var inte, det var ganska hård stämning i skolan, märkte jag. Mycket hårdare än vad jag har minnen av. Så när jag läser hur det var så känner jag, oj va, vilka hemska saker folk sa till varann. Och jag var också väldigt hård. Det var ju ganska jobbigt också att läsa om mina egna otroligt fördomsfulla kommentarer om andra människor. Och sortera in dem i fack. Vilket kanske också är en typisk grej man gör när man är ung. Men allt det här, det handlar, så min artikel kommer att handla liksom om att se bilderna man ser i rörlig bild och om man kan se sig själv där eller inte. Och hur viktigt det är att man kan det. För jag tror att en del, jag ska förstås inte säga att allt det här hade att göra med att jag inte kunde hitta mig själv i det här bildflödet. Men lite påverkar ändå. Jag tänkte på det du sa med hur vi såg på hur vi hade sett på filmen 87, om vi hade sett den, så tror jag inte, vi hade inte ens tänkt rent i genus överhuvudtaget på den tiden. Men det gjorde jag nu när jag skrev pjäsen, att den ena av änglarna är ju en kvinna nu. Vi gjorde henne till kvinna så att det blev lite mer balans. Och sen om man ser på filmen och hör Marions inre monologer, hon liksom, det är nästan too much hur hon liksom ser honom som sin, hur hon längtar, alltså det är liksom för mycket. Så det tog jag också ner lite för att hitta någon balans. Men samtidigt, jag vet inte, man ser ju henne inte naken. Vi ser inte henne naken. Men hon har ryggen mot honom och hon tog på sig, alltså så farligt är det inte. Sen tar hon på sig. Ja. Men jag vi går på det här. Är det inte så att själva begreppet om övergrepp nu ändå har att göra med om du är omedveten att du blir filmad och så här? Jag menar, det är så, ja, tänker jag. Jag vet inte. Jag tycker att den är ganska harmlös, den scenen, tycker jag. Men jag skulle vilja göra en not när det gäller, och det var jättefint vad du sa, Marit. För exempelvis i filmen av Himmel över Berlin, Marion som figur är lite melankoli. Hon är lite internal i hennes världen och så. Och det var också något som jag faktiskt gillar inte. Jag skulle vilja ha en lite mer punk i sig på scen och lite mer busig och lite mer roligt och lite mer clown. Och så det var något som jag gjort skilja i den här filmen. Och det var också
hela adaptation av filmen till teater, det var inte lätt. Varför? För hela filmen har en låg nivå. Det är en filosofisk film som handlar jättemycket med interna och frågor. Vad innebär att vara människa och vad är gränser mellan verkligheter och illusion? Men när du gör teater, det är något annat. Du måste verkligen jobba på olika nivå och skapa olika rummet och olika med så lite förutsättningar. Och det var också en jättefin grej för mig. Men det var en stor skillnad. Jag menar, i filmen vi ser också att de också båda två änglarna var lite passiv. Det behövs verkligen att pussa dem lite mer fram och komma ner till människor. Det var mitt kanske. Sen var ju det en filminspelning, om du kommer ihåg, som handlade om andra världskriget, om nazismen och judarna. Och den problematiken den är viktig, men det var där vi kände att vi kunde ta in det här med flyktingproblematiken idag för att göra den mer aktuell. Och sen en karaktär som jag verkligen ville ha med, som jag kämpade, och det var ju han Peter Falk som hade varit ängel och blivit människa, som tog emot honom. Så jag lyckades ändå få in honom och göra honom till gatuköksbeträdet. Så, för jag tyckte det var en väldigt viktig karaktär. Jo, nej, men för den karaktären handlar ju om att känna igen någon som inte är riktigt identisk med en själv på något vis. Liksom. Så att det är ju en väldigt överskridande karaktär. Men jag tänkte ändå, vi behöver inte fastna vid just den här scenen. Nej, men så här, vi behöver inte göra det. Men jag har ändå en idé om att det här med genusrelationer på något sätt, alltså att det är, oavsett vad vi säger, så är det ändå det sätt som man lever när det gäller relationer mellan kön och sådär, och normer för kön, är någonting som man uppfattar ändå som ganska, vad ska man säga, som någonting som man har med sig nästan omedvetet. Och jag tror att det är därför som 30 år kan göra att man stirrar till just på det. Liksom. Jag menar, det spelar ingen roll att bilmodellerna är lite äldre och sådär. Andra saker kan man säga, men det blir så främmande fastän man själv har varit där. Alltså att vi förväntar oss att detta ska vara trygghet, och så visar det sig att det kanske är där det förändras allra mest. Liksom. Men I den här artikeln som kommer i Ord och Bild, alltså, för jag kollade inte bara på Himmel över Berlin, utan jag gick tillbaka, så jag kollade också på Betty Blue 37,2 på morgonen, som ju var en jättestor film för att vara en liksom, sån konstnärlig film eller arthouse-film. Det var en 250 000 som såg den på bio i Sverige. Den var också Oscars-nominerad i kategorin bästa icke-engelskspråkiga film. Ja. Och för den filmen minns jag, då var jag, den kom, jag såg den 87, jag var 16 och såg den med två killar, och vi ville alla, det var väldigt viktigt för oss att gilla såna här liksom konstnärliga filmer. Vi hade precis upptäckt att det överhuvudtaget fanns det, och bara så här, det här ska bli min musik liksom, det här, jag är en sån här person. Så vi gick naturligtvis på Betty Blue, som man hade hört skulle vara liksom den sortens film som alla skulle gilla. Och det var någonting med den som jag blev så här, liksom kände mig väldigt obekväm. Och så, nej, utan då, jag minns det här väldigt väl, det är också beskrivet i min dagbok, att vi, eller jag skriver ganska kort, men vi gick hem till mig och drack te och så pratade vi om filmen, och jag försökte förklara för dem varför jag kände mig så olustig, och de förstod inte det. Men, och jag kunde heller inte formulera det. Det var inte så konstigt att inte de förstod det. För jag kunde liksom inte artikulera. Och nu, filmen börjar ju med typ en 8 minuter lång sexscen. Kanske var därför. Ja, men jag har inga, alltså jag tror inte att själva sex, det är inget. Det är naken. Ja. Nej, men det vet jag. Jag kommer ihåg att det var ju väldigt populärt hos framförallt killarna. Och hon är ju naken väldigt mycket i filmen också. Och jag vet att den här inledningsscenen är ju spektakulär. Men det är ju i första hand inte den här sexscenen, utan det är, nu när jag såg om den, jag tyckte den var helt förfärlig, om jag ska vara ärlig, när jag såg den igen. Och jag kunde inte säga det då, att jag tyckte det. För jag visste inte riktigt vad det var jag inte gillade. Men Betty Blue, hon är ju mer eller mindre, hon har ju
mental ohälsa är bara förnamnet kan man säga. Och hon är ju väldigt instabil mentalt. Men det understödjer hennes pojkvän. Han hjälper ju inte henne. Utan han tycker ju att det gör henne bara sjukt sexig. Och liksom han bara bejakar det. Och hon får, fast hon egentligen behöver hjälp, så bara fortsätter. Men det hon gör, fast hon är så mentalt instabil, så hittar ju hon hans manus. Ja, hon, precis. Precis. Fast det är hon som behöver hjälp, så hon hittar romanen som han har skrivit och renskriver den på maskin mitt i all sin mentala instabilitet. Och lyckas researcha fram samtliga förlag i hela Frankrike och masspostar det här kuvertet med det här manuset. Och hjälper honom fram till publicering och berömmelse. Och jag gillar inte när man spoilar filmen, så jag tänker inte säga hur den slutar, men man kan väl säga att han sviker henne något gravt liksom. Och det stod ju glasklart för mig nu när jag såg den. Nu är jag ju vuxen, men liksom, jag var ändå, ja, men 16-17 år. Jag borde inte ha haft så svårt, kan jag tycka, och liksom se varför jag inte gillar den här filmen. Eller vad, samtidigt, den är snygg. Obs, och Beatrice Dalle är jättecool, hon som spelar Betty. Men ja, nu pratar jag väldigt mycket här. Men hon var väldigt sjuk, som du säger. Det är roligt nu att det var hon som hjälpte honom hela tiden. Hon kunde inte ta att han blev refuserad också, för den här boken var ju inte bra. Så att hon körde en gaffel för mig genom handen på en förläggare som hade skrivit det här brevet. Ja. Men det har hänt mycket sedan 85, ja, eller när den kom. Nej, men just apropå tiden, att det är att få syn på 80-talet från där vi står nu. För jag kollade även på en VHS där det var inspelat ett helt program, Guldbaggegalan 1988. Som var faktiskt ett, på många sätt, jättebra program. Det var 2 timmar långt. Alla artisterna, eller alla filmarna, alla som vann, de fraktades från galan till SVT i Göteborg, till deras studio, och blev intervjuade under enormt så här lugna och värdiga former, om man ärligt talat jämför med nu, när de rycks till något sånt här ståbord och det är kaos och liksom det blir, utan alltså folk pratar som sagt 2 timmar och allting var nästan bara intervjuer. Men det var ju väldigt få kvinnor i programmet, och också tonen som fanns till, som programledaren hade gentemot Astrid Lindgren, Sveriges mest, men en världsberömd författare, den var liksom, hon fick svara på helt andra frågor än männen. Det var mer så här vad hon gjorde med sina prisstatyetter. Alltså, det var, och vem som var hennes filmstjärneidol när hon var barn. Det var klart att Jan Troell slapp svara på vem var din filmstjärneidol när du var barn, Jan. Den frågan fick inte han. Ja, men det är också så här, framstod så tydligt nu. Som jag är säker på att jag hade inte tänkt på det ett ögonblick om jag hade sett det här programmet 88. Ja, alltså vi måste avrunda. Vi måste sluta alldeles snart. Men Eleftheria, i denna 80-talsorgie, har du någonting mer du vill? Jag tror att du är den som har minst direkt relation till det. Men har du någonting du vill avsluta med? Nej, jag minns inte så mycket från 80-talet. Den enda som jag minns är Eurobasket. När Grekland vann. Och jag var så liten och äter souvlaki och alla bara skrattade. Alltså, det hände helt enkelt ganska mycket på 80-talet. Och jag vill tacka er tre för det här samtalet. Jag hoppas att de som inte redan har sett Himmel över Göteborg kan muta sig in till någon av de fullsatta föreställningarna som är kvar. Mm. Och jag hoppas också att ni som är här faktiskt kommer att också läsa texten. För vi har skickat inte bara Marit som 80-talskorrespondent, utan vi har stoppat in några andra skribenter i tidsmaskinen också. Till exempel Nina Lekander, Lina Ekdal, Jesper Brygger som har skrivit om en alldeles ny biografi om Mikael Strunge, som var en poet som på något vis väldigt mycket representerade det danska 80-talet och som till och med tonåringar här köpte. Precis, Kristallskeppet, punkpoeten. Ja, nej, men vi hoppas att
80-talet som en annan av skribenterna, Håkan Forsell, skrev det sista analoga årtiondet kan attrahera lite publik nu också. Så vi hoppas att ni håller utkik efter tidskriften. Och tack så jättemycket till er tre som var med här idag.